Jaha, okej, vi kör. Tjena, det var Jonas, Power Cup-generalen tillsammans med experten här. Vi försöker att summera här både fredagskvällen och hela lördagen här i ett svep. Vad har vi att säga? Ja. Det heter inne fortfarande. Ljuset. Ni är nystädat här inne med. Vi hoppar in grupp 1 här, fredagsgruppen. Mm. Cougars. Ja. Gjorde ju ingen besviken. Det var väl som väntat. Vart har de hamnat i sidningen liksom? Sidad 1 på övre halvan. Sena matchen där då. Ja, fint, fint, fint. Resan fram där. Vidare i den gruppen var Kenneths Änglar och Dallas Stars. Är det någon skräll tycker du? Ja, ingen överraskning sådär. Okej, okej. Vi hoppar vidare i grupp 2 här. Ja, vilka var det som vann där? Grupp 2, där har vi en överraskning tycker jag. Moskvatan. Ja, det är lite. Det var ingen överraskning. Lite hockeykollektiv där som tog Grand Slam där. Två här i den gruppen var det också ett hockeylag. Monster. Nej. Kåbry. Jaha, förlåt. Det var vi som var två. Ursäkta, vi som är monsterdiggarna här. Men vi tar inga diskussioner om det. Vi går till trean i den gruppen. Där har du. Kåbry. En hel armé från Dalaskogen. Ja, det var ingen hockeylag. Jag tror det var det. Jag tror det var... Det kanske var sån här, vad heter det? Var klasskompisar, klart. Kanske var gymnastiklag, vad vet jag. Vi går till grupp 3 här. I Fagerås där, Torpedor Utsvägen, Reiler, släkten är värst. Det var Getingbo hörde vi. Ja. Vilka var det som gick vidare där? Torpedor drog längsta strået. Okej. Okay. De är ju vassa, det vet vi. Vilka var det som kom två? Sen har vi tvåa, Viggos. Viggos, nya kläder. Riktigt. Var de brandiga som en geting eller? Nej, de hade någon bulldog på tror jag här. Så... Det är ju verkligen getingsvärd. Ja. Vilka, har du koll på vilka som blir trea där? Sen trea har vi Nykan Boys, drog längsta strået i sista matchen där och klämde sig kvar. Jag tror till och med kanske att de vann läktarpriset idag, ikväll. Ja, det kan vi nog nästan slå fast att de gjorde. Ja, vi ska kolla vidare här, för grupp 4 här nu sen. Grupp 4? Också Fagerås där med Svartlien och Norskarna och Karlstad Talangklubb och gänget. Vilka var det som drog längsta strået där? Late Bloomers. Ja, comebackande Late Bloomers här i Kilskorpen. Ja. Vilka... Det är en liten överraskning tycker jag. Det var ju att de inte gick vidare. Karlstad Landklubb kanske? Nej. Det här. Svartlien. Du, nej, det där tror jag avgjordes i sista matchen för dem. Jag var nämligen där och kollade. Och de ledde med 1-0 och släppte in 2 mål sista 30 sekunderna. Jag tror det var där det avgjordes. Den var rätt tung den tror jag. Tvåa kom Norskarna och trea har vi Dallas Stars svart. Två Dallas-lag vidare alltså. Bägge Dallas-lagen har gick vidare. Det var starkt. Det är ingen skräll va? Ja. Liten skräll kanske. Liten skräll. Sen har vi grupp 5 här. Kils grupp här. Där kom ju Fagerås in på ett jättebananskal. Varför kom de in på ett bananskal? Vilka var det som drog sig ur? Drakarna från Säffle var det. Vad beror det på att de drog sig ur tror du? Vet inte. Vi tycker var de med i Dallas Star-kuppen? Ja, det är mycket möjligt. Mycket möjligt. Det var dåligt med folk där tror jag. Ja, det är tråkigt. Vilka var det som vann gruppen då? Det gjorde ju Fagerås då. Ja. Mästarna från 2010 visar vart skåpet ska stå. Ja, ganska... Betryggande seger. Vilka var det som gick vidare mer då? Tvåa kom Värmskog. Okej. Okay. Som också gick vidare på sista matchen då. Ja, sen så och var det... Trea var det Gajf. Hagforsingarna. Ja, som alltid är med och slåss. Vi hoppar lite snabbt i grupp 6 här. Det var morgongruppen i Kil här med Tullita i spetsen. Hur gick det för Tullita som är kuppduktiga? Ja, de vann väl förra kuppen och nu var det... Inte så bra. Rullgardin ner. Efter 3 matcher hade de 0 gjorda mål. Ja, alla har en dålig dag. Det hade de idag.
Men jag tror det var Murphys lag som vann gruppen. Ja, de... Sen är vi en överraskning där. PTPTF eller allt vad nu heter. Din granne. Tog för tungt, ja. Ja, ja, lite skräll. Damens överraskning. Ja, tungaste överraskningen. Ja. Och så har vi Skomita som äntligen fick tet och kläppte till sig med en slutspelsplats här. Ja, grattis, grattis. Vi hoppar till grupp 7 här. Vi har ett larm som går om 4 minuter där nu. I arenan här. Fagerås, morgongruppen. Däckbolaget, GH. Forshagalakademin. Oj, oj, oj. Vad säger experten? Oj, det är tåg. Han jag inte se, men det gick fort där han. Forshagalakademin. Ja. Nu är det rent hus, hörde jag. Det hörde vi. Undrar ifall de har lagfest idag, som vissa andra har. Det tror jag inte. Tror inte tvåa, jag. Everettsson. De har lite kommit tillbaka efter en svår säsong. Ja. Och sen har vi... I Kilskorpen och så är GH 3. Sen har vi sista gruppen, den grupp 8, kvällsgruppen. Den avgjordes i kvällens sista match här mellan Örby och AP99. Vilket lag var det som drog det längsta strået? Lite överraskande AP99, men de har jobbat hårt och är faktiskt värdar han segern, tycker jag. Ja, Örby kom tvåa och här kan vi se något kul på slutspelsträder då. Vad viktigt är att försöka vinna gruppen, experten förklarar. Etta, grupp 8, 14 och 10, första matchen. Tvåa, grupp 8, Örby, 9-0-0. Ja, det är viktigt att man går för segrar här i Powerade Cup. Trea i grupp 8 blev Karlstad-bördiga. Team Awesome. Ja, de också såg starka ut, men hade lite svårt framför mål. Ja. De gick vidare. Men om vi rundar av här med 3 minuter till insatsstyrkan kommer här i Powerade Cup Arena. Vad har vi att runda av med? Ja, vi rundar av och säger arrivederci nu. Hej. Hej.